Namaste fina du och varmt välkommen till 20 dagar i att tomglo, det vill säga konsten att inte göra någonting alls. Här ligger jag omakead i sängen fortfarande för det är min födelsedag idag. Och jag har blivit väckt med ett hav av blommor, kaffe, en smoothie bowl som jag vill ha istället för tårta och presenter. Och idag tänker jag mig att jag bara ligger kvar här fram tills jag ska hålla yogaklasser ikväll. Och därför tänkte jag bjuda på en meditation som du kan göra så här när du vill gosa kvar i sängen och inte göra någonting alls. Och som vanligt behöver du bara lyssna på min röst så guidar jag dig. Då vill jag att du lägger dig bekvämt. Rulla bakåt dina axlar något så att du inte håller några spänningar i nacke och axlar. Bara känn hur du ligger mot underlaget. Och skönt det är att bara ligga här just nu. Bli sedan medveten om hela dig. Hur din kropp formar sig mot underlaget. Hur huvudet tynger ner. Nacke, axlar tynger ner. Armarna tynger ner. Hur ryggen vilar mot underlaget. Hur bäckenbotten stöss tynger ner mot underlaget. Hur benen och fötterna vilar och tynger ner mot underlaget. Hur hela du ligger just här och nu. Så skönt det är bara att ligga så här. Just här och nu. Ta sedan ett skönt djupt andetag. När du gör det så spänner du hela kroppen som en pil. Så du andas in med näsan så att magen höjer sig. Spänn kroppen, spänn upp axlarna mot öronen och riktigt spänn kroppen allt vad du orkar. Håll andan, vi håller lite till och andas ut och släpp taget. Och ta en nytt. Skönt djupt andetag in genom näsan så att magen höjer sig. Spänn kroppen återigen som en pil. Låt både fötter och händer riktigt spänna sig. Dra upp axlarna mot öronen. Skrynkla gärna ansiktet. Håll andan. Spänn lite till. Andas ut och släpp taget. Bara känn hur det känns när kroppen nu får riktigt slappna av. Bli sedan medveten om ditt andetag. Hur det nästan känns att du andas in varm luft genom näsan. Och när du andas ut kan luften kännas lite svalare. Hur andetaget nu får flöda fritt. Här du ligger så skönt.
Föreställ dig sedan ordet tacksamhet. Och fråga dig själv, vad är du tacksam för just här och nu? Personligen är jag tacksam för att det är min födelsedag. För att jag får ha familjen omkring mig. Men fråga dig själv, vad är du tacksam för just nu? Fråga dig sen själv vad du vill släppa taget om. Vad vill du släppa taget om just idag? Det kan vara ett tankemönster. Det kan vara någonting praktiskt. Bara fråga dig själv. Vad vill du släppa taget om just idag? Personligen vill jag släppa taget om stress idag. Men du frågar dig själv, vad vill du släppa taget om just här och nu? Vid nästa inandning så föreställer du dig då att du andas in din tacksamhet. Och när du andas ut så släpper du taget. Bara du vet vad du vill släppa taget om och vad du andas in när det gäller tacksamhet. Återigen, när du andas in tacksamhet för det du har bestämt just här och nu. När du andas ut släpper du taget om precis det du har bestämt just här och nu. Andas in tacksamhet. Andas ut. Släpp taget. Andas in tacksamhet. Andas ut. Släpp taget. Tacka dig själv sedan för att du har tagit den här lilla ministunden som time-out. För att ta hand om dig själv. Och du kan fortsätta din dag. Jag hoppas att du har blivit inspirerad till att göra mindre. Det vill säga ta välbehövliga pauser för att minska stress. Hittat inre lugn och så vidare. Och kom ihåg att klicka på like-knappen. Kommentera här under om hur det går för dig. Och prenumerera på kanalen så får du alla klipp direkt. Och så syns vi här imorgon igen. Namaste!